Vi är framme vid målet. Malmö ligger rakt nedanför oss. Då ska jag av här. Tack för skjutsen. Ja, då sätter vi väl igång då. I seriernas värld kallas en festival med fokus på tecknade serier som hålls i Malmö vartannat år. Mellan fredagen den 2 och lördagen den 25 november 2007 hölls den för fjärde gången och temat för året var Öst möter Väst. Detta innebar att man nu mestadels inriktade sig på asiatiska serier, manga och deras inverkan på västerländska serier. Festivalen invigdes med pompa och ståt på Malmö stadsbiblioteks serieavdelning där en utställning kallad Öst möter Väst, manga och tecknade serier ägde rum. Bland utställarna fanns namn som Åsa Ekström, Yokai Studio, Kohei Mack och Natalia Baptista. Under fredagskvällen den 9 november hölls på restaurang Pockepinn i kulturhuset Massetti en vernissage för en utställning anordnad av Sebon Kultur där många stora serieskapare bidrog med sina verk. Det bjöds även på gratis mat och dryck för samtliga arrangörer och volontärer, mig själv inräknad. Bara några få meter därifrån, i Inkonsts evenemangslokaler, arrangerades en tvådagars helgmässa av Seriefrämjandet i Malmö. På lördagsmorgonen var förberedelserna i full gång och tidspressen ställde höga krav på samtliga inblandade. Bland utställarna och försäljarna denna gång kan nämnas Snowspeed Studio, Dotterbolaget, Sebon Kultur, Serieskolan i Malmö, Seriefrämjandet, Trekkis i södra Sverige samt ett antal internationella gäster som vi kommer till senare. First in command Fredrik Strömberg avger lägesrapport. Ja, det är någon timme kvar i kaos, är det vad det är? Men ganska bra kaos. Jag känner mig lite grann som... det är en timme kvar och det är kaos. Alla springer hit och dit, ingen vet någonting och det kommer bli jättebra. Och lite grann känner jag mig som... jag är nog i stormens öga, så därför känner jag mig rätt lugn. Det är rätt så lugnt så här, att man, folk kommer och frågar, ska jag göra något? Säger jag, kan göra det eller göra det? Så. Men allting flyter på och det är bara panorera runt rummet här, ska du se. Ja, jag heter Christian och jag är så att säga second in command här, det vill säga jag har hand om allt det små pysslet runt omkring och ser till att folk får vad de ska ha. Och just nu är det full rulle här, alla ska in med sina böcker, alla ska ta ett bord och kolla ljudet och allt vad de nu ska ha. Så jag hoppas att alla kommer, det vill säga att det här är fullt överallt och när det är dags klockan 11 för alla att stiga in genom dörrarna så ska det bli full rulle här hela dagen. Så småningom blir det dags för Fredrik Strömberg att inviga spektaklet. Jaha, mina damer och herrar, nu är det dags. Aningen försenade av olika tekniska skäl så är det nu dags att faktiskt inviga den här seriemässan. Mitt namn är Fredrik Strömberg. Jag är ordförande för Seriefrämjandet som står bakom den här seriemässan och även den biennal som den är en del av. Vi kommer att under 2 dagar läsa serier, teckna serier, köpa serier, sälja serier, prata om serier. Det blir mycket serier. Lite film, lite klubb och vi kommer att ha vad vi kallar för seriebattle på scen här. Och så vidare. Så det kommer hända mycket. Mycket var ordet. En av många utländska gäster var den engelske seriekritiken och författaren Paul Gravett. Som vi lyckades få en egen liten pratstund med. Frågorna löd helt enkelt: Who are you and what are you doing here? Okay, well I'm Paul Gravett.
And I'm the author of a couple of books about comics. One came out in 2004 about, called Manga, 60 Years of Japanese Comics, 60 Years of Japanese Comics, which was the first attempt to do a kind of up-to-date, accessible history for myself initially to understand the manga Japanese comics phenomenon. And since then I've done books on graphic novels and British comics. I also direct a festival, and the real reason I'm here is partly because I've helped bring over two of the festival guests. We invited to London Shawn Michael Wilson from Tokyo, a Scottish writer working with manga artists in Japan, and Misako Rocks, who is from Japan but actually living in New York. And the idea behind that is that comics is a language, an international language, like lingua franca, lingua comica, and how the language of comics is being changed, both by us learning from Japan and from Asia, but also by Asian cultures learning from more about European comics and Western comics, and how the whole art form is really in the most exciting evolutionary stage right now. And yeah, I mean, Malmo is the perfect place to bring this together, because this festival, the city, is the comic city of Sweden. It's where there's so much activity with the school, with the center here, magazines like C'est Bon, this kind of thing. It's a really good international meeting place. Och med dessa lovord i ryggen fortsatte mässan att växa under dagen. I princip samtliga bord slog nya försäljningsrekord och var inte heller sena med att göra reklam för sig. Ja, vi från Nosebleed Studio. Nosebleed Studio. Alltså. Och ja, det ska bli jättekul här med Scenen och Svärd. Kul att de har lite inriktning på manga. Det här är vår julkort som vi säljer. Precis. Så ska det vara. Men ja, det är jättekul att de samlar ihop och gör lite grejer, speciellt med serier liksom. Det är fler bord den här gången också. Ja, precis. Än 2005. Mm. Känns lite mer organiserat också. Så det ska nog bli jättekul. Mm-hmm. Spännande. Medan andra bord höll en mer diskret approach drog det nu ihop sig till mässans första föredrag. Paul Gravett talade om det nyuppfunna uttrycket globalization. The globalization strategy, this is an example of Kodansha I mentioned earlier, this big publisher who wanted to get names from around the world, big artists, to create new kinds of comics that they could sell not just to Japan, to their own public, but sell back to the rest of the world, literally. We'll buy some of the best artists in, hire them, and make them, get them to make new manga for the world. The other important step that is happening, of course, in Malmo as well, in Sweden, it happens everywhere where manga and anime spread, is getting local media coverage, getting serious attention in the press. That gets people to hear about it and to take it more seriously. And this is an artist I'm also very keen on that has done, taken manga and made it into her own. This is now the globalization process where suddenly things are coming out of the country which don't just imitate, but actually make it your own, make it specifically local, make it something that couldn't be created in Japan. It isn't imitating, it isn't just consuming and localizing, it's making it local and making it something that can then perhaps be discovered internationally. På väggarna i lokalen kunde man under helgen även beskåda finalistbidragen i stora och lilla serietecknartävlingen, vars vinnare korades senare under mässan. Nära ingången fann vi en grupp smått uppseendeväckande människor. Vilka är ni? Ja, Star Trek-fans. Till föreningen Trekkers i södra Sverige. Som är en Star Trek-förening som är koncentrerad här till södra Sverige. Vi visar upp oss lite. Så vi är en ideell förening, så vi säljer egentligen ingenting utom medlemskap i så fall. Och det är väl det vi ska försöka varva lite medlemmar här. Vad tycker ni om Star Wars då? Ja, lite blandade känslor om det. Okej. På storbildsskärmen i mässalen visades konstant japansk tecknad film. Detta bidrog till en lugn oas i allt stort, där den intresserade kunde avnjuta en stilla fika inhandlad i Ingångs egen kafeteria. Hej, mitt namn är Peter och jag är här för att jag tycker om japanska serier, framförallt. Jag heter Love, jag är här för att jag älskar manga och jag tycker om serier och läser och sånt. Har det varit roligt hittills? Ja, det har varit jättekul. Får vi se på en äkta japansk bockning då kanske? Utländska gäst nummer två, japansk-amerikanskan Misako Rocks, gav oss en inblick i både hennes karriärstege och figurgalleri. When I was 13, I saw this movie Back to the Future, and I just got huge crush on Michael J. Fox. Especially this
scene when he was, you know, playing the guitar, I decided to become his girlfriend, seriously. And what I did is I wrote more than 5 love letters to him. You know, my love letter was like, "Hi, my name is Misako. I love you. I want your signature. Thank you." Just like that, all the time. Still, you know, he's my muse, because thanks to him, I studied English really hard. I was watching his movies with, you know, hiding just subtitle, and always watching them. And I just feel more like, I have to move to Japan. I have to go to America. I have to meet him. So that's the reason why I wanted to come to America. So after that, I became just a cartoonist, you know, just really quick. And she is a main character in Biker Girl. She's really shy. It's so opposite to me. You know, she can't express her feelings so much. But so she's gonna transform to sexy superhero biker girl. Skotske serieförfattaren Sean Michael Wilson. Här berättar han om sin nya serie som utspelar sig under stridigheterna i Irak. So you can see in this cover here that there's a young Iraqi man is connecting himself to the world via his blog on the internet, telling everybody about the information of what's going on in his country. And meanwhile, he's under the shadow of the oil rigs, which are being increasingly controlled by American, Dutch, and British companies. And beside them, behind that, is the private security guards, which is a major problem in Iraq now. These private security guards are there, and they can do whatever they like. They're not in the normal army, so they can basically they kill people with no backlash to them whatsoever. So it's a major problem in Iraq right now. Över nu till Stockholm ska yoga i studio. Om fördelarna med just en studio. Och för oss så är det någon slags trygghet också. Som de flesta hör här så är vi en familjestudio. Min pojkvän, min kusin och min syster. Och alla har ju intresse för manga. Så varför inte slå ihop sig och se till att man kan dela erfarenhet med varandra. Att vara serietecknare och mangatecknare överhuvudtaget är ju ett väldigt ensamt jobb. Och vi är ju dessutom självlärda. Det innebär att vi inte har så mycket kontakt med andra som tecknar serier. Och därför är det kul att vi liksom kan hänga ihop och prata och liksom dela med oss vad vi har jobbat med. Därefter följde en paneldebatt med Strömberg, Wilson, Gravett, Rox samt George från Yokai Studio. Ämnet, det var serier i allmänhet och manga i synnerhet. Och efter detta tämligen seriösa pladder var det egentligen dags för lite ren och skär underhållning. Mangaka i Lund presenterade en cosplay-tävling där ungdomar sjöng, pratade, dansade och klädde sig som sina favoritfigurer inom manga och anime. Se och njut! Prisceremonin inleddes logiskt nog med tredje priset, och det togs hem av No Face från Spirited Away. Andra priset lade Honey Sampai från Orem High School Hopla beslag på. Vann! Det gjorde Mega Man i en fräck blå dräkt. I slutändan fanns dock bara förbrödring. Medan skymningen nalkades förbereddes det febrilt inför kvällens klubb på inkomst. Alla bord plockades bort, all dricka forslades in. Allt var tvunget att klappa då seriebattlen mellan svenska och danska serietecknare skulle gå av stapeln. Två starka lag ställdes mot varandra. Danska lägret mönstrade Peter Snejbjerg, Allan Haverholm, Ole Komol Christensen och Palle Smith. Svenska lägret bestod av Fabian Göransson, Kim W. Andersson, Johanna Kristiansson och Allan Kamienacik. Matchen i matchen gick mellan Kim W. och Peter Snejbjerg, elev respektive mentor. Och sykriget var oundvikligt. I will never bow to the dark side. Men då tar vi och kör igång det hela då. Jag ska hjärtligt välkomna till denna... Konferencier för det hela var ingen annan än undertecknad. Och i Björn Hellberg-positionen vid poängbordet fanns en annan högljudd göteborgare. Och så har vi ju även det här kadavret som sitter här.
Jag behöver ingen presentation, så att du kan bara fortsätta. Ja, då alla vet vem jag är ändå. Ja. Ja, en applåd. Då ska vi se. Då är det så här. Första grenen heter publiken ritar streck. Då kan ni gå till vardera sidan då. Och dra fem streck helt enkelt. Jamil Mani och Clara Granlöf fick sätta strecken på harken. Och publiken fick sedan bestämma vad strecken senare skulle bilda. Varbölder! Fåglar i färg! Det tyckte jag lät väldigt bra. Fåglar i färg. Vi kör fåglar i färg. Han har börjat här. Det är nästan diskning på dansken där borta. Fåglar i färg. Fyller i färg. Johan, skulle du kunna räkna ner då kanske? Okej, vi räknar ner då tills att du kan börja. 5, 4. Och hela publiken. 3, 2, 1, 0. Ja, nu verkar det inte som om du har med på detaljerna här. I dansklägret. Får vi ett byte över till nästa dansk? 3, 2, 1, 0. Ja, då var vi klara. Får vi se alla lappar upp i luften utom hälften av dem så att säga. Eller hur det nu blir. Det ser ut som en klar seger för Danmark. Ja. Får vi en stor rapport på vår grann Danmark? Ja, just det. Kim kom på förklaringen här. Det är röd belysning. Därför blir alla lappar röda. Så måste det vara. Okej, vi går vidare till moment nummer 2. Som heter var, vem och vad. Då ska alltså publiken återigen bestämma en plats. En person, till exempel kanske en yrkesgrupp. Som en prostituerad eller en serieskolelärare. Exempelvis. Och även en sak som ska inträffa. Någonting som ska hända alltså. Från publiken. I bastun, ska vi köra på det? Två kentaurer. Och vad ska dessa kentaurer göra i en bastu? Hångla, ha sex. Jag tycker det var ruggigt upp. Ha mensvärk. Har vi här det? Jättebra. 5, 4. Alltså 2 kentaurer. 3. I en bastu. 2. Som har mensvärk. 1, 0. Då kör vi. Ja. Som har mensvärk. Som har... that has a period. Menstruation, pain, vomits and stuff. Danmark tar en kraftig ledning här. Men det ser knappast ut som en kentaur än så länge kanske. Jag tycker nästan det ser ut som en lille härfru. Ja, just det. Nu kommer hovarna in där och alltihop. Och Fabian gjorde ett manligt könsorgan på sin kentaur. Jag tycker det verkar lite suspekt kanske. Men det är ju Allan mot Allan just nu. Det är ju jättespännande. Ja, verkligen. Det är som när Undertaker mötte sin egen dubbelgångare 1994 i sömn. 3, 2, 1, 0. Och där släpper vi. Allan Danske gjorde en kentaur med blå menstruation. Får jag se lapparna? Det är nog faktiskt rött. Tyvärr 2-0 till Danmark. 2-0 till Danmark. Får vi en applåd eller burop? Vi väljer själva. Gren nummer 3 gick ut på att danskarna ska rita danskjävlar. Svenskarna ska rita svenskjävlar. 3, 2, 1, 0. Vänta, jag hade fel. Jag satt på minräknaren istället för minitimer. Ursäkta. Men ja, så de har stoppat ändå. Nu kör vi! Från och med nu! Ja, just det. Det är någon sån här skidåkarmössa med såna där ränder på. Jag vet inte vad de kallas riktigt. Känner du igen? Och dansken ser allmänt skitnödig ut tycker jag. Är det liksom making fun of the handicapped weekend? Typiskt Malmölandskap ser vi på svenska sidan. Käkar hon kaviar där? För det gjorde jag när jag var liten. Jag käkar ju sån här pepparkocksdeg som alla andra. Det gör jag fortfarande kan jag säga. Ja, kan jag tänka mig. Och här har de ju ändå tagit till ett väldigt billigt ner på den svenska sidan. Gjort en L i... Eller har han bytt penna? Ja, lite dålig form. Är du med han ritar på... Ja, ja.
Nu var det inte så roligt längre. Är det... Okej, okay, då är det Johan Wanlo som är den andra personen där kanske. Får vi ju hoppas. Nej, det är skitjöd. Ska vi se. Johan, det är nästan dags för en nedräkning nu va? De börjar få det så se snyggt ut. 3, 2, 1, 0. En solklar svensk seger. Sverige reducerar med den här gången. I fjärde och sista grenen skulle ett färdigt manus illustreras. Okej, ruta 1. En lastbil kommer körande på en landsväg. Kim börjar med landsvägen, dansken börjar med lastbilen. Kör vi på en minut per ruta eller vad gör vi? Jag har ritat serien på 120 sidor på 4 månader en gång. Det var ju fan en minut per ruta det. Ja. Helt plötsligt hörs det ett ljud från motorn. Ett ljud från motorn. There's a sound from the motor. Kim kommer över för att syka sin gamla mentor här. Ja, då ska ni vara klara med den rutan. Ja, då går ruta nummer 3. Då har vi en exteriör igen. Jag hoppas det heter exteriör på danska också, för det kan jag inte förklara på engelska. Exterior. Ja. Svenska laget är med. Allan mot... Väldigt mycket svärta de fick danskarna. Danskarna hade alltså ingen marker när vi började tävlingen, men nu utnyttjar de det till fullo. De har alla Om det här hade följt schemat hade jag just nu spelat William Shatner sjungandes Common People. Det står redan nu klart att slutmomentet skulle bli obehagligt jämnt. Hur går snacket här borta? Tack, bra. Härligt. His head. His head, ja. En av rymdvarelserna noterar något i en typisk utomjordisk anteckningsbok. En block. Du håller med mig i den översättningen? Ja. Nej. Kim vill tjuvkika. Jag tycker nästan man borde diskvalificera Kim för dels osportligt utseende och... Då ska vi se. Får ni tillräckligt med öl här borta eller? 30 sekunder kvar. Jag tycker Kims stil svackar något här mot slutet när alkoholhalten stiger. Men danskarna är lite mer härdade så att säga. Ja, förklarar jag själv. Du är härdad också, Johan. Jag är råhärdad. 4 sekunder kvar. 4 sekunder, ja. Och då ska vi vara klara. Ja, då var det klart. En stor applåd för bägge lagen, tycker jag. Avgörandet närmade sig. Och det är nu det gäller. Fundera länge och väl och ta sedan fram era lappar. Får vi se alla lappar upp i vädret nu? Det är väldigt jämnt va? Det är fruktansvärt jämnt. Jag tror seriefrämlets ordförande får komma upp och ta den här grejen alltså. Jag tycker faktiskt också. Domarbasen Fredrik Strömberg skannade jävigt av folkmassans röstsedlar och kom fram till att... Ja, det är blått. Det är Sverige. Det är blått. Nu ska jag DJ, ja. Nu blir det DJ. Go on, man. Vi har en som heter Många händer. Fan, det är inte spela 3 låtar, men okej, kör då. Trots Johans protester blev utslagsgrenen oundviklig. Då ska vi ha alla tecknarna på plats samtidigt vid vardera bordet. Prata fortare, Oskar. Ja, det ska alltså bli ett enda motiv. Spindelmannen i öknen, kom igen. Spindelmannen i öknen. Kom igen. Spindelmannen i öknen. Jag har 30 sekunder på er från och med nu. I öknen. Spider-Man in the desert. Ja, du kan förbereda musiken kanske, Johan. Nej, jag måste ju hålla tiden här liksom. Ja, just det. Jag har 2 grejer. Jag är kille. Ja. 10 sekunder kvar. Oj.
5 sekunder kvar. Det är väldigt slicka linje just nu känner jag. Det är... Och... Där ska vi klara. Ja. Då får vi släppa pennorna allihop. Upp med lapparna. Upp med lapparna. Det är jämnt igen, Johan. Nej, det är det inte. Det är Danmark som vinner. Det är Danmark. Gästerna vinner över Sverige. Gratulerar. Gratulerar, gratulerar. Får vi vågen en gång? En segerkommentar kanske från Peter. Hur känns det att sätta sin kaxiga lille elev på plats? Ja, men henne är det. Henne är eleven. Förstod någon det där? Kan vi ta det en gång till? Ja, men henne är ju... Vad heter eleven? Vad heter det på svensk? Eleven. Han är ju eleven. Han... Det kommer. Ja, men en gång om året så kommer det. Kim, hur känns det i nederlaget? Jag ska flytta till Danmark nu. Tack så mycket allihop. Johan Wanlo ska få sätta igång med sitt DJ-ande nu. Tack för att ni har lyssnat och tittat. Efter denna giganternas kamp kunde så de mer lössläppta festligheterna ta sin början. Samband med den här festivalen haft en stor C-tecknartävling. En tävling som gick på temat öst möter väst, precis som hela festivalen. Vi gick ut och bad Sveriges C-tecknare att låta sig inspireras av temat öst möter väst, tecknarserier, och skicka in. Så att här på scen har jag med mig Liv Lindborn, som är ordförande för juryn och har skött juryarbetet. Jag har med mig Daniel Karlsson som är art director på Egmont, Kärnan, som är de som sponsrar priset och som har sett till att vi faktiskt har den största prissumman i C-Sverige. Nu tänkte jag att jag skulle börja med att dela ut diplom till finalisterna. Tyvärr har vi några stycken som inte är med oss här idag. Men vi har Kristoffer Adolfsson, Emily Friberg och Mattias Torelli. Sen undrar jag om vi har Fanny Bystedt här. Natalia Battista, vill du komma upp på scen? Och då har vi kommit till vår vinnare. Valentin Schönbäck. Välkommen upp på scen. Med motiveringen. Med en drömsk stämning och gåtfullt berättande som för en kort stund tar med läsaren in i serieskaparens egen fantasivärld. Inspirerande, vältecknad och med potential att nå läsare över gränserna. Grattis till första priset. Efter att ha mottagit en prischeck på 20 000 svenska enkronor fick Valentin även tillfälle att berätta lite om sin serie. Den handlar om en liten kille
som står precis på gränsen mellan vad barn och ungdom kan väl säga. Och i den här serien så möter han en kitsune, ett japanskt mytologiskt väsen, en rävande, som tar med honom ut på äventyr från hans familj som han var ute och gick med från början i staden där han bor, som man får se nya delar han aldrig har sett och som han är lite för liten för att förstå. Men som man ser i slutet så kommer han snart ge sig ut dit själv. Ja, gratulerar. Här efter följer en intervju med Liv Lindborn och norska Camilla Bruce som gav oss inblick i boys love-genren och passade på att promota sina böcker. Det vi gör är ju inte riktigt barnvänligt dock. Vi jobbar med en genre som heter boys love, som är manlig homoerotik fast för kvinnor, skapad av och för kvinnor. Det är inte så att man går in och undersöker könsspörsmål eller spörsmål runt sexualitet. Det är mer en lek. Visst är det så. Det är en ren fantasivärld egentligen. Och det är väl det som både gör det tryggt och otryggt samtidigt. Mangaöversättaren Simon Lundström berättade om många små och stora problem han brukar stöta på i sitt översättande. Om man går in på lite mer tekniska detaljer om vad som är ett problem när man översätter med serier. Det är att ni känner till att japaner skriver lodrätt. Det är en sån här sak som folk faktiskt väldigt sällan tänker på, verkligen påverkar översättningen, men det gör det faktiskt. Japaner skriver lodrätt med då så här, och ibland så är den bara skriven med ett rad, en rad med tecken som står på en lodrätt rad. Och då får man en sån här formad pratbubbla. Och så ska man skriva någonting i den och man inser att jag får plats med 3 bokstäver per rad, max. Jag vet att jag har översatt till exempel överstelöjtnant har jag översatt med va? Ibland. Därför att överstelöjtnant får bara inte plats i den där. Flitige Fredrik Strömberg fortsätter på ämnet japanska kulturkrockar. För det första så pratar man i Japan inte engelska. Och om man gör det så pratar man en engelska som inte går att förstå. Därför att man har lärt sig engelska av någon som inte kan prata engelska. Och man har bara pratat engelska med det här med någon som inte kan prata engelska. Alltså har man en helt egen konstig sorts dialekt som gör att det är fullständigt omöjligt att förstå vad någon säger. Jimmy Wallin höll låda om serier som blivit film och film som blivit serier. Och visade även en tecknad kortfilm av Johan Wanlo. Filmen når en ofantligt stor publik. Bara en bråkdel av de bekanta seriefigurerna. Serier, och eller amerikanska dagspressserier rättare sagt. Och filmkonsten är ungefär jämngamla. Och det dröjde inte lång tid innan man började experimentera med att överföra serier på filmduken. I början så rörde det sig om animationer. För många klassiska serieskapare var även duktiga animatörer. Frank gillar att spela trumpet. Gustus de la carta franca para tocar la trompeta. Herr Ramirez är väderspänd. Señor Ramirez tiene muchos flatulente. I en annan ände av stan, i biografen Panora, visades gamla och nya kultfilmer med mer eller mindre manga. I en något lugnare miljö förhördes Johanna Kristiansson om hennes framgångsrika skapelse Katten Nils. Vad är det här för serie? Vad handlar den om? Nu har vi träffat karaktärerna. Ja, det handlar om deras vardag. Nils, han bor i en soptunna på en bakgård. Och ja, en ganska knasig serie. Under helgen hade även ett lotteri pågått om en bok med originalteckningar av några av Sveriges allra främsta serieskapare. Bidragen var många och lottförsäljningen massiv. Alla ville ha en bit av boken. Men som Christopher Lambert en gång sa, "There can be only one." Jimmy Wallin och Johanna Kristiansson fick uppdraget att utse vinnaren. Nu ska vi vara riktigt högtidliga här, Johanna. Ha inte för bråttom. Oj, vad mycket lottare det var. Nu är det spännande. Men där höll det roliga på att ta slut. Vinnaren stod inte att finna i lokalen. Med hjälp av Jimmys lilla komlänk var dock problemet strax ur världen. Där hörde idrottet dig. De applåderar för allihopa. Hur många lotter köpte du? 27!
Dessutom lyckades dokumentationsteamet dagen innan, då helt ovetandes, få en kort pratstund med den framtida vinnaren Idun Jonsson. Jag heter Idun. Jag är här för att gå på föredrag av Yokai Studio. Kanske få en autograf också. Och för att jag gillar manga väldigt mycket. Ja, det kanske räcker så. Slutligen avrundade så denna seriefestival där den började, på Malmö stadsbibliotek. Med fler föredrag av Paul Gravett och prisutdelning i lilla serietecknatävlingen. Alla arrangörer och inblandade tackar för den här gången. Vi ses igen 2009. Och till slut kan alltså även jag få hålla tyst en stund.